Vill ni se mer sånt här, glöm inte att lämna en kommentar. För alla de här kommentarerna kollar vi på. Och den här stolpen, den här videon, den här Lillys Burgers, det har vi fått från en av era kommentarer. Glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera nu, så du inte missar nästa avsnitt. Jag tror att tanken med det här haket, jag vill inte filma någon som cyklar förbi någon härspel. Det är stockholmare, du vet det. Så får man en snäpp på fingrarna ifall man inte beter sig. Lillys Burgers. Det är lite 50-talsfeeling över det. Jag tror att det är den idén de har, så här 50-talsfeeling. Och här ser man liksom ute på, det känns lite Hawaii-feeling över det, är inte det? Ja, lite så. Kolla nu, de har den gode, den onde, den fule och polski. Johnny Two Times. Vad sa du? Oj. Vi måste testa milkshake också. De har jordnötssmör, Oreo och choklad. Ska det vara så legit som möjligt som vi brukar göra? Ja. Då är det cheeseburgare som gäller. Mm. Nu har vi beställt mat. Mm. Cheeseburgare. Mm. För det blir så enkelt som möjligt. Sen har vi tagit två dressingar, en tryffelmajo. Som vi brukar göra, tryffeldressing och en Lillys dressing. Yeah. Detta stället dressing. Men, det känns som att hösten verkligen är här. För det låter som att löven sprakar i träna. Mm-hmm. Men det gör det inte, det är det inte. Nej. Det är Hawaii-stolpen här som låter. Så det är ingen fara så sätt. Yeah. En cheeseburgare, 99 spänn. Rimligt. En pommes, vanlig pommes, 27 spänn. Mm. Eller 25 spänn för en pommes. Den hamburgaren som vi checkade på The Barns, eller vad heter det, i Göteborg. Mm. Det var som en torr, jättetorr hamburgarpuck. Mm. Jag hoppas att detta... Är bättre. Jag hoppas att de levererar, om man säger så. Är det smash här? Det vet jag inte. Jag har hört sjukt mycket bra om det här stället, att det alltid är gott liksom. Mm. Hoppas att de levererar. Sen tog vi söt pommes, bara för att testa, jämföra. Sen tog vi två olika shakar, en vaniljshake och en shake med jordnötssmör typ. Ja. Nu kom solen fram. Skönt. Du. Flygplansbilder. Det finns inget. Det var för molnen. Nej! Så i alla fall, hur känner du för detta besöket? Jag är hungrig. Du är alltid hungrig. Nej, jag är sugen. Du är sugen. Spännande. Vet du vad jag ska göra? Berätta. Jag ska spela lite zombiespel. Vill folk se det på kanalen, tror du? Zombiespelet? Ja. Nej. Maten inne. Du, den har kommit nu. Dina vanliga pommes. Tryffelbean. Oj, tryffelmajon. Lillys majo, jag tänker vi delar lite du och jag. För vi... Det är så vi gör. Att det är ute. En high five. I alla fall, det... Du har fått vanlig pommes. Mm. Jag har fått sötpotatispommes. Mm. Titt på den här pommesen. Sallis, titt på den här. Titt på den. Vad är det för flagor? Du undrar vad det är för flagor? Mm. Jag säger, det är det crispy crisp. Mm. My god, alltså du vet, jag tycker om sötpotatispommes. Mm. Sötpotatispommes har blivit hipp på senare tid. Ja. Men det här kan vara en av de godaste sötpotatispommes jag har smakat i hela mitt liv. Oj. Varför är vi inte sponsrade utav Lillys? My god, nu ska vi testa trippelbian, eller dippen. Trippeldipp. Mm. Vi kör inte dubbeldipp här, vi kör trippeldipp. Mm. Vad är det som händer? Är jag så hungrig att allting är så underbart gott? Eller är det bara jättegott? Jag tror det. Mm. Vanliga pommes. Mm. Helt okej. Inget special, det är en femma. Det är en vanlig pommes. Mm. Med de här tryffelpommesen. Med de sötpotatis. Eller de här sötpotatispommesen. Mm. Får en åtta. Okay. Åtta poäng. Mm. Åtta och en halv skulle jag säga. Får jag säga en halva här? Ja, får jag lägga till en halva? Ja, åtta och en halv. Smakar de andra såsen då?
Bara såsen? Bara den. Det här är Lillis dressing. Mm. Alltså the place. Stället. Vet du vad det smakar då? Vet du. Hamburgardressing. Mm. Fast lite utmixad med någonting. Lite spicy nästan. Den var god. Mm. Den var jättegod. Truffel mayo var jättegod. Jättegod. Fanen. Varför har vi inte varit här tidigare? Jag vet inte. Det är sjukt mycket folk som har rekommenderat den, men vi har aldrig varit här. Varför? Jag vet inte. Kolla! Kolla på den här! Det är så här den ska se ut. Vet du vad den är? Den är crispy. Men inne i är den mjuk. Den är salt, men den är inte för salt. Den är söt, men den är inte för söt. Oj. Visst var den god? Mhm. Nej! 8,5. Lillets burgers åt folk. Varför har vi inte åkt hit innan? Okej då, nu då. Det här är en cheeseburgare. Vi har lite dressing, jag tror att det är Lillis dressing. Det kan vara så. Vi har lite sallad. Vi har en fin burgare. Vi har en tomat, ost och bröd på toppen. Okej? Okay? Mm-hmm. En enkel cheeseburgare. Mm. Är du redo för detta? Jag är redo för detta. Är du redo för detta? Ja. Hur redo är du? 100%. 110%, bra. Det här var bra börjare. Mm. Köttet är inte torrt. Som sig bör. Det ska vara. Det är bra. Det är saftigt. Den är god och dryg. Saftig, god och dryg. Saftig, god och dryg. Brödet är... Det skulle kunna ha varit... Alltså det är så olika med bröd. Vissa gillar det så här lite knaprigt på tår. Du vet när det är så här mjukt i mitten. What the fuck är det som händer? Brödet är, jag skulle säga att det är bra. Det är mjukt, det är saftigt. Det är gött. Det här var en bra cheeseburgare. 99 spänn för en bra restauranglagad cheeseburgare. Jag gillar det. Jättebra. Helikopterscen. Sent. För sent. Ja, därför att du tog 2 timmar på att vända dig om. Ja. Som en gammal gubbe. Jag ska operera axeln, du kan operera ryggraden. Slut. En cheeseburgare. Saftig, god dryg. Början i sig. En 7a. Mm. Den här hade allting jag kunde förvänta mig av en cheeseburgare. Grejen är så att när en cheeseburgare har allting man kan förvänta sig, då är det så här. Kan jag tycka att den är 6a. Sen om den går lite över så här, den är lite mer än vad man kan förvänta sig. 7a. 7a. Får du 7a med? Ja, det är bra. En vanlig cheeseburgare, saftig, god och dryg. Den har allt man kan tänka sig. En 7a. Mm. Skulle kunna sträcka mig till, vi säger en 7a då. Ta 7,5 skulle jag. 7,5. Får du ta 7,5? Ja. 7,5. Nej, 7a. Jag säger 7a. Den här får du 7a. Okej? Okay? Totalt alltihop, om jag får blanda in de bästa pommes jag har käkat i mitt liv. Sötpotatispommes alltså. På hela alltet. 8. Totalt en 8. Alltihop. Smaka. Det är bra. Din tur. 8. Börja med sig. Bara börja. Det är så här en hamburgare ska smaka, va? Får jag 8 av dig? Ja. 8. Sen är ni. Är vi redo för efterrätt, eller? Du! Den har kommit in. Så du börjar med vaniljen först, kanske? Säg inte åt mig vad jag ska göra. Aldrig igen. Jag gör det. Börja med vaniljen. Mm-hmm. Vet du vad, jag har lite så här... Början var jättegod, pommesen var jättegod. Dressingen är jättegod. Tillsammans jättegott. Sen har ju jag inprintat här bak i mitt bakminne här. Mm. Hur jäkla god den shaken var på...
på... Chicken på kök. Ja. Det var en jordgubbsvariant vi drack på käk, va? Mm-hmm. Och den här vaniljvarianten här då? Den var god. Den var jävligt god. Den slår inte jordgubbs-shaken. Är det bra? Väldigt god. Vad har du nu då? Nu har jag en Oreo. Oreo, jordnötssmör och... Var det choklad? Choklad, jag tror det. Man känner jordnöts... Du vet, man bara man andas. Det här var salt. Jordnötssmöret. Alltså det här är onekligen en specialshake. Den utger sig för att vara en specialshake. Det är inte den godaste shaken jag har druckit i mitt liv. Men den var speciell. Jag skulle säga att vanilj vinner den här matchen. Smakar vanilj. Ja, men det brukar ändå göra. Det här är en bra smak av vanilj. Ja, vet du. Ställ den här. Var den inte god? Den var jättegod. Jag tar den. Nej, jag sa att vi skulle ha två vanilj. Ja, men du får väl den då, så. Jag sa en åtta. Mm. En sjua plus en åtta och en halva, det blev en åtta. Ja. En åtta totalt, på alltihop. Börjar ni säga en stark sjua. Vi vill ju ge pommes frites en 8,5. Jag vill ju göra det. Så att vi kan säga 8. En 8 totales. Ja, totales en 8. Det är högt. Det är som fils. Det är högt, men de var värda det. Ja. De var jättebra. Milkshaken. Shacks jordgubbsmilkshake. Var bättre. Mm. Specialmilkshaken med jordnöt. Den var special. Jag hade valt vanilj nästa gång faktiskt. Mm-hmm. Men totales, stark sjua på början. 8 totalt. Ja. Polske blyg. Vanlig ordning. Jag snubblar. Kom, vi gör det här. Så går det. Ja. Går det. Glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera nu. Så du inte missar nästa avsnitt.